Nu är vi på väg mot Huvudsta, där min karriär startade. Tjena. Tjena, hej. Vem är det? Jo, det är bra. Jo, när Per var liten och tränade fotboll så pratade vi med föräldrar emellan om framtid och så här. Så de flesta trodde att ingen skulle kunna gå och bli fotbollsspelare till yrket. Men jag hade en känsla av att Per skulle kunna gå hela vägen och fick ju rätt också. Det var väldigt kul att följa med på den här resan.